Detta inslag görs i samarbete med Stars and Stripes, Holmgrens Bil, Bergåsa Ljud och Bild, Blomsterkiosken och Galliarden. Det sponsras av WIP, VIP, Company 56, Nordic Frames och Skylt och Dekor. Kära tittare och lyssnare, jag sitter här med vår huvudtränare, hjälteförklarade Pelle Hornberg. Pelle, stort grattis till ny seger. Ja, fantastiskt, tack så. Om vi kollar på den här matchen så måste man ju säga att Västerås gör också en bra match. Du har spelat bra bortaspel. Mycket bra. Jag tycker första perioden, jag tycker vi startar ganska bra, pikt och där, men vi får inte riktigt mycket skott på mål och jag tror Västerås har lite mer skott på mål. Sen tycker jag andra perioden, då drar vi isär dem lite grann, då får vi mer anfall, vi får längre anfall, jag tror vi vinner skotten i andra perioden och helt matchbilden ändras lite grann. Men de får det här 1-0 målet, det är lite turmål tycker jag på i första perioden. Ja. Studsar högt upp och det är det enda som Pärde släpper. Och vi håller rent i boxplay mot seriens bästa powerplay. Ja, absolut. Det är riktigt bra. Flera gånger alltså. Ja. Sedan, vi, som du säger, vi äter just in i matchen. Och, sedan stod ju matchen och väg väldigt länge när det stod 1-1 här. Och, man undrar vad den ska ta hit. Ja. I slutet så blir det lite så att båda lagen mer rädda om poängen. Ja, ja, eller hur? Det blir så lite grann. Ja. Så att... ja, nej, men det blir så. Sen känner jag att vi tappar lite folk. Lihagen går av, vi fick ont, vi fick lite smällar. Det blir lite struligt i byterna med folk in och ut och folk utvisade. Och, men killarna krigar nog enormt alltså. Vilken härlig... Det var en riktigt kämpaseger. Och jag måste vara ärlig, jag är väl alltid den obotliga optimisten. Men när vi mot seriens bästa powerplay och spelar 4-3, 2 minuter i sadden. Alltså då var jag nära att kasta in handduken och tänkte nu ringer det. Ja. Men alltså killarna gör ju en sån fantastisk insats. De andra saknar ord. Ja, helt underbart. Och springer vem man slänger in. Alla Söderina gör ett jättejobb i trean som forward och även backarna. Så kommer Slava in och täcker slagskott. Och det är en fröjd att stå i bosset då. Sen blir vi fulltaliga. Ja. Och sen får ju Joel Kjellman pucken här. Alltså det kylan han visar upp när matchen är så långt gången. Ja. Alltså skön pass av Berga som är lite fast i hörnet och så pillar in den. Och Joel han håller i den. Det är så snyggt. Så det är ett sagolikt mål alltså. Eller det, ja, det är spottspeglen vi gör. Ja, det är veckans mål. Måste det vara. Ja, helt fantastiskt. Vad heter det? Nu är det ju så också. Förutom att det alltid är skönt att vinna. Det ger oss lite arbetsro när vi åker ner till Malmö. Vi behöver inte känna någon press alls. Nej, det är väldigt skönt. Och nu tycker jag vi har ett bra läge. Inför varje omgång nu så har vi bara förbättrat läget hela tiden. Och vi drog ifrån mot Västerås med en poäng till idag. Det är 3 poäng som skiljer och målskillnaden så blir 4 poäng stort sett. Ja, på min blogg där jag kalkylerade de sista 7 omgångarna. Och vi gjorde en sammanfattning senast inför dessa 5 som kom. Då konstaterade jag det att jag trodde jag hade bara kalkylerat med 1 poäng idag så vi har ju redan gått om den kalkylen. Ja. Och Malmö kvar ja. I denna vecka för jag räknade 1 poäng på dessa 2 matcherna faktiskt. Sen har vi ju Malmö borta, 2 hemma sen nästa vecka. Ja. Och det, ja. Vår avslutning är riktigt bra. Ja, så att det gäller att njuta lite grann här ett par timmar till imorgon och även imorgon och sen laddar vi om för ny match. Pelle, återigen. Ett jättegrattis. Ja. Och så njuter vi av segern. Ja, och så syns vi på träningen imorgon. Absolut. Vi är här imorgon.